Eva, vad kan du säga till farmor? Nej. Kan du säga något till farmor? Kan du säga hej farmor, hej farfar? Ja, kan du säga något? Larva sig Oskar. Vilken konstig typ. Vilken konstig typ. Eva. Hej prinsessan. Va? Ska vi skicka den lilla filmsnutten till farmor? Ja, vad konstigt det blir att säga farmor. Det är ju mormor ju. Ja. Där kom mamma. Ja. Du får ringa till farmor. Så, hallå, hallå, hallå farmor. Nej. Vi ser med